Tjena, Micke Bellon här. Välkomna till avsnitt 9 i min vlogg. Imorgon är det dags för 6 timmars i Bergby. Förra helgen när vi var där så tyckte inte jag att det var så här jätteroligt, men så här i efterhand så känns det faktiskt ganska kul. Man blir inte bättre av att bara köra enkel enduro. Så det känns bra att man fullföljde trots att det var både jobbigt och ganska tråkigt. Nej, tråkigt var det väl inte, men det var inte jättekul heller. Men som sagt, det är väl då man utvecklas. Och jag är nöjd att jag fullföljde hela tävlingen och åkte alla varv som man skulle åka i min klass. Jag provade ju att ha långstrumpor på mig för första gången och det tyckte jag funkar jäkligt bra faktiskt. Fick tips av en kille där uppe att vika ner strumporna över knäskydden. Och det gjorde faktiskt ganska stor skillnad. Jag kände direkt när jag vek ner dem att låret blev mycket svalare. Man fick ju en decimeter mer med hud som blev blottad. Och det började bli ganska varmt ute, och eftersom det här är förberedelser inför Gripendygnet då det ofta är jäkligt varmt, så var det ett bra tips faktiskt. Långkalsonger har jag provat och kört med, men jag tycker det blir alldeles för varmt, så jag tror långstrumpor är min melodi. De satt helt perfekt, rörde sig ingenting alls. Knäskydden satt också bra, de kanske till och med satt ännu bättre i och med att man vek över strumpan över knäskyddet. På MC Sport Cup i Bergby förra helgen så testade jag sån här sportdryck, tror jag det hette. Man blandade i typ 3 deciliter pulver i 2,5 liter vatten. Och det var väl 76% kolhydrater eller något sånt där, tror jag. Eller kanske ännu mer. Och det var ju i stort sett bara fruktos. Och det är ju socker, så jag tyckte det blev jävligt sött. Ni vet, som om man är jättetörstig och dricker en läsk, så är man ju oftast inte mindre törstig efteråt, utan nästan mer törstig. Det släcker liksom inte törsten, så jag vet inte om jag gillade det där. Då föredrar jag nog nästan rent vatten faktiskt. Men den här andra påsen jag testade för ett tag sedan, som var 4 delar kolhydrater och en del protein. Den var lite mer mjölkig, den var inte alls söt. Och smakade typ som gainer. Så ska jag ha någonting blandat i min Camelback, så är det. Jag tror inte jag kommer köra med det här fruktospulvret. Jag vet inte om det hjälpte så jättemycket heller faktiskt. Visst, man får i sig lite extra kolhydrater, så någonting hjälper det väl, men jag tyckte det var så jäkla sliskigt och det blev klibbigt och sött och det släckte inte törsten något bra. Så det kommer jag inte köra med i alla fall. Men som sagt, hela syftet med det här är ju att testa mig fram till vad som funkar innan tävlingen, så jag vet vad jag tycker om och vad som funkar när det väl är dags. Någonting jag märkte på MC Sport Cup var att banan där var ju ganska hård ute på gärdena, och sen var det jäkligt stenigt och svårkört in i skogen, så jag höll ganska hårt i styret. Så jag fick lite kramp i handen, började sticka i handen, framförallt gashanden. Men så fick jag även skavsår i vänster hand. Liksom, här brukar jag få en valk, och sen mellan valken och där fingret fäster i handen, där börjar det vätska. Så därför har jag kontaktat en kompis som ska visa mig hur han brukar tejpa sina händer när han kör cross och enduro. För jag känner, ja, får jag skavsår av 2 timmars körning, då kommer jag definitivt att få det på Gripendygnet också. Så det är någonting jag tagit med mig som jag nog måste göra. Så jag ska ut och träffa honom idag och filma när han visar mig hur man bäst tejpar händerna. Just nu är jag ute och går, som ni ser. Jag är på väg till spåret. Jag var hos min sjukgymnast idag som sa att... Sådär, det blev lite mörkt och ekade in i tunneln där. Det jag skulle säga var
att idag var jag hos min sjukgymnast igen. Som tycker att jag har gjort framsteg med mitt knä. Så hon tyckte att idag ska du testa att dra ut och springa. Jag får inte springa milen som jag vill och som jag brukar, utan jag ska springa 5 kilometer i intervaller. Gå 3 minuter, springa 2 minuter. Gå 3 minuter, springa 2 minuter. Hålla på så ända tills jag tagit mig runt 5 kilometer. Sen får jag inte springa igen på 3 dagar. Och sen ska jag göra samma sak igen. När jag gjort det här 3 gånger utan att knät känns värre, då kan jag öka på till 7-8 kilometer eller någonting. Men knät börjar faktiskt kännas jäkligt bra. Jag har gjort mycket rehabträning. Hojåkat som sagt. När det var halt på Hålby då kände jag av knät. Men nu uppe i Bergby så kände jag faktiskt ingenting. Det enda då var att man var lite rädd när det var stökigt. Om man ibland behöver sätta ner benen. Att man skulle få någon smäll i knät. Så jag körde lite försiktigare av den anledningen. Och sen samtidigt var det bra träning. På att stå och köra. För det blir ju lätt när man sitter ner och det blir stökigt att man börjar paddla med benen. Men jag visste att gör jag det så kommer nog knät att säga ifrån. Så det är... Det blev mycket stående körning i Bergby. Och det var ett av tipsen Martin gav mig när jag intervjuade honom. Att stå så mycket som möjligt. Sen ska man såklart passa på att sitta och vila lite när det går också. Men för det mesta vinner man väl kanske på att stå upp och köra. Ja, nu ska jag som sagt ut till Dennis och tejpa händerna. Så ni får hänga med dit. Just det, jag glömde bort att säga att jag har slängt mina dåliga skor. Träna aldrig dålig utrustning. Det är bara slänga när det börjar bli gammalt och slitet. Det är inget att ha. Bara kasta på soptippen. Samma sak med motorcyklar. Har man möjlighet så åk på så nya och bra grejer det bara går. Sen, det är såklart en kostnadsfråga, men personligen tycker jag man märker stor skillnad. Nyare grejer håller bättre och det är skönare och roligare att åka på. Men som sagt, det är en kostnadsfråga också. Men dåliga skor, bara att slänga. Det är sån jävla skillnad att ha bra grejer. Det är lättare att springa och man får inte ont framförallt. Och skadar sig inte. Ja, nu är jag hemma hos Dennis här. Och har köpt tejp, 2 storlekar som han har sagt att jag ska ha. Och han ska visa här hur man tejpar. Det är alltså en 5 cm och en 2,5 cm. Yes. Ja, då börjar vi med den här. 5. Behöver vi tillägga att det här är för sådana som har lite känsliga fingrar. Som lätt spricker och får blåser och... Ja. Är man en riktig hårding, då behöver man ju inte hålla på så här. Det här är bara för oss veklingar. Yes. Det finns ett ord för skinnet som man har det här i, som jag inte kanske säger. Ja, du får säga vad du vill. Det börjar på F. Okej. Okay, och slutar på it, skinn. Ja, ja. Ja, sen får du fundera. Ja. Ja, jag brukar göra så här. Först lägger jag en remsa. Nu ska vi se här. Typ så här. Ja, precis. Ja. Så att man... kommer ända upp här. Och sen får man dra ut. Och sen ska man ju helst ta så mycket så att du kan överlappa på baksidan. Mm. Så där borde räcka. Där är det bara att dra. Man behöver ingen sax. Nej. Så. Och sen smetar man ut den här så att det... Och den sticker ut lite framför. Här eller vad man ska säga. Ja. Man kan vrida ner den lite grann så här. Den ska ligga kant i kant där. Ja, typ. Ja. Sådär. För det är ofta, det är liksom här man vill försöka skydda. Ja. Det är här det händer grejer. Så. Och sen baksidan kan man dra en sådär. Innan man lägger på den här så måste man ju se till att man kan röra handen. Så jag brukar liksom stänga handen först. Och sen dra på den här. Så drar den så att den täcker knogarna också.
Ja, här på den här sidan spelar inte så stor roll. Nej, nej. Det här är det viktiga. Att sätta så det sitter och sitter skönt. Ja, och sen att de överlappar så att det inte liksom rör sig. Och att du kan stänga handen utan att det spänner. Så. Ja. Det är liksom steg nummer ett. Och det gör man då med den breda tejpen. Yes. Precis. Och sen för att det inte ska liksom rulla upp sig här så då kommer det en smala in i bilden. Mm. Och då brukar jag göra så här. Att man tar ungefär en sådär lång bit. En dess typ? Ja, typ. Så, och sen delar man den här på två. Den är så bra den här tejpen. Så det går liksom att riva på längden. Ja, den är väldigt lätthanterlig. Och sätter man den så här. Så. Och sen ner på baksidan. Och det är bara för att fixera den stora biten så att den inte rör sig. Så att den inte rullar upp sig här. Ja. Och sen en till här. Och den här tejpen liksom, den sitter kvar även fast det blir fuktigt. Och jag brukar tejpa typ på 24 timmars. Då tejpar jag så här en gång. Och så sitter det kvar hela tävlingen. Okej, okay. Så även när du inte kör då låter du den sitta kvar? Ja, den där jag brukar göra är att ta med handskarna så att det liksom får lufta lite. Ja. Nu får jag dra en till sån här 10 cm som du sa att det var. Det går då tre stycken på varje hand. Såna här smala rackare. Sätter man den sista där. Ja, just det. Så. Då har man liksom låst fast så att det inte kan rulla här. Så. Och det sitter liksom som, ja, som handen i en handske. Ja. Handen i tejp, handske. Svårare än så har inte. Nej, och sen kan man ju även efter behag liksom, jag brukar tejpa ett varv här för att jag kan få en blåsa här. Men det vet det brukar man ju. Jag också få, så det kan du inte visa dig också när jag ändå sitter där. Då kör jag med, oj, med den smala. Se till att inte den vita, för den vita är inget bra. Nej. Den släpper. Utan det ska vara den här lite bruna. Ja. Den som förut hette hudfärgad, men man får inte säga det längre, för det är tydligen fel. Så den, nu är den brun. Den är ganska lik min hudfärg, men... Ja, precis. Ganska lik min också. Så, då brukar jag bara sätta en så här. Så. Och sen ser jag till att de också överlappar så att de håller sig på plats. Och så. Och försöka få bort veck och sånt där så att det inte skaver. Ibland kan jag till och med ta en till. Och sätta lite högre upp här. Så. Mm. Men det är mest när du kör långkörningar, typ gripen dygnet. Ja, då gör jag så här. Ja. Och för det mesta så behöver jag inte tejpa om det heller, utan det här håller i 24 timmar. Ja, det gör det, ja. Även fast det är blött och jäkligt så sitter det kvar. Ja. Men du sa innan här att det viktiga är att man gör det här när händerna är helt torra och rena. Ja, precis. Så det här måste man göra tidigt. Ja. Jag kommer man på rundertävlingen är antagligen redan för sent. Ja. Ja, det är för att förhindra all skavsår, det är inte efter man har fått dem. Nej, precis. Så gör man det här rätt så då kan man köra, jag vet inte, jag har aldrig kört i 24 timmar som vissa andra ska göra. Men, nej. Vi får väl se hur det blir med det för min del också. Men jag tänkte ju försöka köra så länge det bara går i alla fall. 10 varv ska du klara, det kan jag gå i god för. Okej, okay. Ja. Är jag duktig om jag klarar 10 varv? Nej, det sa jag inte. Nej. Jag är duktig då. Ja. Men, du är duktig om du kör kanske dubbla. 20 varv säger Dennis. Ja. Då är jag impad. Det är en målsättning. Ja. Ja, nej men stort tack för att du ställde upp på det här. Ja, det var så lite. Och det här är då Dennis, för er som inte vet. Och han ska köra i något FMCK Strängnäslag. 3. FMCK Strängnäslag 3. Yes. Ja, tack ska du ha. Tack själv. Hej, hej. Hej.